Jag har bjudit hit Anton idag som är kompis med en av mina bästa kompisar som har sagt att jag och Anton skulle passa bra ihop. Och vi har pratat lite fram och tillbaka och det har inte blivit någonting. Och jag har ingen aning om varför och det vill jag ta reda på idag. Hej. Hej. Och jag direkt med att jag hörde klackarna så visste jag ju okej, det är Pau. Pau var ju den personen som jag började få en uppfattning om att det kanske är den här personen som jag inte riktigt ville träffa. Det är jag som är din hemliga beundrare. Ja, vad kul. Visste du om det? Nej, jag började liksom började greppa det mer och mer. Jag tror att jag kände en hint också. Är det så? Hur då? Varför har vi inte sett då? Men det är jag... Nu kommer den. Jag vet inte vad du vet om mig. Alltså, vad har du hört om mig? Jag tror ändå jag är ganska... Jag vet ingenting om dig. Det är därför jag tycker att du har varit intressant. Shit. Jag tänkte att du vände min topp ett som bara, vem ska jag bjuda ut som jag inte har träffat? Ja. Och sen tycker jag att du ser bra ut. Kul! Ja. Vad vet du om mig? Och svaret är ingenting. Jag vet bara att du är söt. Det är det jag ska svara upp på det riktigt. För vi har ju ingen klick sen innan.